Tja bitches! Här ligger jag i min otroligt rosa mjukisdräkt. Okej, de är lila men vi låtsas inte om det, eller hur? Och angående det här med att jag kom på liksom da. Och då säger en brunett till mig, man bara, hallå, wake up, det är i Sverige, alla är blonda. Så alla vill vara som mig. Och okej, men det var Olga som kom på men jag tycker om henne så mycket så att jag lånar det ordet, precis som Aliette lånar hennes ord. Och hon är ju liksom brunett, som jag sa innan, jag ska inte whina mer om det. Och här är mina häxnaglar. Sexy nice. Eller ja, det är långt, jag är trött. Det är långt, sexigt med långa naglar. Nu blev det rätt, haha. Yes, men jag älskar videolägg, I love myself. Okej, jag skojar bara, men visa brösten. Aj! Ja, vad ska jag sätta? Men i alla fall, det var lite pinsamt, men ja, låt mig, puss på er. I know you love me. Alltså, jo. Jag driver bara.